Ja, det är Göte. Ja, tjenare, ja. Ja, på måndag. Ja, visst, det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då, hej. Ja, det är nya Nokia. GOF C58. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Ja, det hör jag. Men tjena du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta, ska se. Vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Ja, hej. Ericsson BTH 535. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Nej, men vad fan? Vad var det där? Jag fick ett fax. Åh, fy fan!